Tja! Hallå! Hej, hej allihopa! Mitt namn är Carlos Rojas Gavachal och jag är projektledare och jobbar med mat på lite olika sätt. Tillsammans med skolor, tillsammans med företag, tillsammans med medborgarna i Malmö. Och det vi brukar göra är att vi gör roliga saker tillsammans som till slut leder fram till att Malmö blir en hållbar matstad. Yes. Och jag verkligen älskar mat på alla olika sätt. Och ett av mina liksom allra tidigaste matminnen kan man säga, det var när jag var liten. Jag gick i lågstadiet. Hela klassen åkte till Möllevångsstadiet. Och så fick vi uppgift att köpa en grönsak för en tia. Och jag, med min bakgrund, jag valde majs av alla grönsaker och frukter. Medan alla mina kompisar valde vattenmiljon. Och det, ja, men det tycker jag var så roligt, för det säger något väldigt mycket om mig som en matperson. Ja, men verkligen. Ja. Och verkligen. Du då? Ja, jag heter Edith och jag jobbar med allt möjligt som har med mat att göra. Och jag driver min egen firma som jag startade 3 år sedan. Och du vet, alltså den här matresan och kärleken för maten började egentligen när jag var 14 år. Mm-hmm. För då fick jag mitt allra första matjobb. Och det var som försäljare i en glasskiosk i min hemstad i Finland. Och sen dess så har jag bara inte kunnat släppa maten. Jag har liksom bara gått djupare och djupare in och lärt mig mer och mer. Och idag så gör jag mycket sånt här. Jag lär ut och sprider kunskap om mat och hållbara matsystem. Till matologi, matkunskapskursen som vi hoppas på och tror att det kommer göra era lektioner lite roligare, lite mer intressanta. Yes. Och vi kommer ses under 6 olika tillfällen under den här resans gång. Precis. Så Edith och jag, vi kommer bli era nya kompisar genom skärmen. Och vi tror att vi alla har någonting gemensamt. Det hoppas vi på i alla fall. Och det är nämligen att vi äter. Eller hur? Verkligen. Vi alla äter och det har vi verkligen gemensamt. Och vi alla kan därför någonting om mat. Mm. Men hörni, efter att ni har gått matologi så kommer ni att lära er ännu mer om maten. Alltså det vi så ofta tar för givet. Ni kommer att förstå hur maten påverkar er. Hur den påverkar Carlos, mig och alla andra i Malmö och hela världen. Och det kommer att vara så sjukt ballt med den kunskapen. Ja, verkligen. Men du, nu tycker jag att vi kör. Vi kör! Ja. Matologi är en holistisk matkunskapskurs som är skapat specifikt för er som går i grundskola i Malmö. Okej, vadå holistisk? Kan du förklara mer, för jag fattar inte riktigt. Ja, alltså holistisk betyder att man har ett helhetsperspektiv. Att man inte tittar på detaljer utan man tittar på allt. Och varför gör vi det? Jo, för att maten är kopplat till allt vi har omkring oss. Okej, men all right. Men vad är det då vi ska lära oss då? Ja, men vi ska lära oss om kopplingen maten har till dig, till mig, till alla er och samhället och allt det som vi har omkring oss. Vi ska lära oss om att varför du gillar den smaken du gör. Varför jag tycker om sådana grejer som jag gör. Varför ni på skolorna får just den maten som ni får. Och liksom typ varför du har valt att vara vegetarian, Carlos. Allt sånt ska vi prata om. Ja, precis. Exakt. Och så ska vi också snacka om hållbarhet och vad det egentligen betyder. Vi ska också få bättre koll på matsvinn. Alltså vad är det för någonting? Alltså hur odlar man maten? Hur producerar man den maten som vi äter varje dag? Men också titta på liksom de olika matkulturerna som finns och varför de är så viktiga och varför de är så spännande att upptäcka. Ja, men exakt. Och det betyder att ni som går i grundskolan i Malmö, ni ska helt enkelt bli så mycket bättre på allt det här med mat än någon annan i Sverige. Precis, eller i alla fall ni som för första gången fått ta del av den här matologikursen. Jag tycker ändå matologi låter ändå lite häftigt. Men varför ska de som tittar på det här gå med på det här? Alltså, jag kommer ihåg när jag gick i 8 och 9, så jag älskar verkligen hem- och konsumentkunskap. Det var det bästa jag visste. För det var där jag liksom kom i kontakt med maten för första gången. Och matologi ska liksom maxa de här redan roliga lektionerna. Mm, precis, det låter inte helt dumt faktiskt. Och för mig också, så jag gillar också hem- och konsumentkunskap. För det var där jag fick mitt allra första intresse och kunde liksom laga mat på ett lite mer sätt, helt enkelt. Och matologi kommer också att ta er närmare maten. Så att om ni känner er lite obekväma och sådär, så nu får ni chansen att ändra på det. Mm. Och så ska ni också få hänga med oss via video under 6 tillfällen. Och så kommer vi prata om 6 olika teman helt enkelt. Och de här 6 olika teman så har vi valt för att vi vill demonstrera för er hur viktigt maten är. Och ni ska få bättre koll på det som kallas för matsystemet. Ja, men vad är det för teman då vi ska prata om? Kul att du frågar, Carlos. Ja.
Första lektionen heter Min smak och där ska vi prata om smaksinnet och hur den fungerar. Varför vi har den smaken vi har liksom. Den andra lektionen heter Från jord till bord och där ska vi kolla på hur maten odlas och produceras. Maten kommer ju någonstans ifrån, men varifrån Carlos? Ja, det är i alla fall inte Coop eller Ica, det kan vi avslöja. Den tredje lektionen heter Mat och livsstil. Och handlar om hur våra matval påverkar inte bara vår kropp, men även vår omgivning och planeten. Ska vi få några bra tips på hur vi ska äta, eller? Nja, inte riktigt. Men vi ska lära oss om hur vi kan ta de bästa besluten för oss själva. Fjärde temat handlar om matsvinn och framtidens mat. Vi kommer att lära oss om vad som händer med maten vi inte äter upp och vad det innebär i stort. Det som blir coolt är att vi ska även försöka klura på vad vi människor äter och inte äter om typ 10 eller 20 år. Femte lektionen handlar om matkulturer och där ska det bli riktigt spännande att se och för er också att lära er av varandra. Vi är säkra på att några av er kanske inte är födda i Sverige eller att vissa har en eller båda föräldrar som inte är födda här. Precis som det är för mig och för Edith. Ja, då får ni verkligen briljera med era historier om mat i era familjer. Och sista lektionen som vi har valt att kalla runt bordet, den är helt er egen. Vadå? Vad menar du med det, Edith? Ja, men jag menar att vid det här laget så har ni haft 5 lektioner tillsammans med oss och era lärare. Och ni har fått lära er jättemycket nytt. Därför tycker vi att ni ska få ta mera plats den sista gången och liksom göra det på ert sätt. Som en fest, eller? Ja, men lite så. Ni får diskutera om det tillsammans med era lärare och hur ni vill göra det på bästa sätt. Men vi tycker att det vore riktigt kul att ni fick bestämma hur ni gör den gången. Jag vet inte hur du känner, men nu blir jag lite sugen på att veta hur eleverna tänker här. Ja, men verkligen. Kanske vi kan bli bjudna in till den gången tillsammans med eleverna. Vad tror du? Erik, jag tror du får chilla här. Du sa ju att de själva fick bestämma. Ja, det är sant. Hur som helst så hoppas vi verkligen att matologin kan addera något väldigt nytt, något fräscht, något lite mer liksom roligare, ett roligare element i era hem- och konsumentkunskapslektioner. Och också att ni alla ni elever liksom tycker att det är lite roligare att vara i de lektionerna tack vare matologin. Mm. Det var superbra sagt, Carlos. Mm. Jag har inget att tillägga. Mm. All right. Då ska ni få veta hur en lektion ser ut. Och alltså, era lärare har ju full koll på det här. Så ni kan bara njuta. Alltså, såklart ska ni vara med aktivt och bidra. Det här är riktigt teamwork och det vi vill se. Precis. Och en matologilektion, den innehåller 3 delar. I den första delen, introduktionen, så ska Edith och jag snacka lite teori och fakta kring dagens tema. Ni kommer kanske att få kolla på någon filmsnutt eller se lite bilder. Och så ska ni få prata sinsemellan kring några relevanta frågor kring temat. Den första delen, del 1, sker alltså i klassrummet. Sen kommer vi till del 2 som ska bli lite mer hands-on. Ni får igen börja med att titta på mig och Carlos på film. Och efter det så kommer vi att berätta för er vad ni ska laga i köket. Och så får ni hoppa i köket och göra det. Den tredje och sista delen är som en typ av wrap-up för dagen. Vi går igenom det vi har lärt oss under lektionen och varför det är viktigt. Ni ska också alltid få veta vad temat för nästa gång är om ni skulle ha glömt det. Yes, so that's it. Det låter väl bra, eller? Ja, men verkligen. Jag tycker det är jätteroligt det här. Ja. Yeah. Vi, alltså jag och Carlos, är i alla fall sjukt taggade för att vara med er under de här 6 avsnitten. Och med på era hem- och konsumentkunskapslektioner. Och kom ihåg, vi väntar på inbjudan till er slutfest. Precis, precis. Och med det så, ja, men så ses vi till nästa gång. Det gör vi. Hej då, ha det bra.